Hei. Jeg er Baktus. Og jeg bygger her i tonnen og kjent dronje som heter Janus. Alt at jeg ikke har Baktus resned og navn. Ja, men jeg er nesten sneddyr. Batjemoen, han bor eisen her, og han sitter bare der. Hei. Jeg heter Karius, og jeg reisende som du sneddyr. Men vanligt, så er jeg så everska smøyre at du kan nesten ikke suttjast. Men nu får åkras personlig kritikken som omgår tonnen til Janse. Ja, og tennene til Janse til det helt ikke så store i verleggen. Men åkra har gjort det så tennene til hentan sjånleggen. Og til det neste som det til Janse. Bare nog større. Ja, og åker bytva, vi ser tonnene her, og alla tøyne arbeid ved at hugga og håla, som hun fann stor og rymljus i sær tonnene. Og er det klar? Ja, så er jo geistene klar. Lai. Du. Dai. Du. Nei. Nu har vi høgt og høgt. Jeg halte at husen tjog nere nå stor nu. Nei. Det var nok større igjen. Minst til meira drops og karameller og greta. Meira veksukker og vera større og i kvarjum. Nei, alt frambakt og språvård. Ja, så halt du fram. Ja. Du Karius? Hva er det nu? Jeg husker om hvor ikke helt du skulle bygge ut med huset træd. Høgt der oppe i kyntonnen. Her er min dama nok bedre enn huset i hålen i tjogon. Du skiler ikke litt til badje. Løy meg ikke at du bygge nok trykker her nere. Du hoksa bare om han da tampo som skulle komme. Du tenn? Løyde ikke til. Jeg minnes at Jans har vrevet på staten. Eina for ja, men det er flere viker siden. Nei, og kunne jeg være trykker her i munnen og kjær Janse. Ja, er stil boisrøyde, så bygger oppe for mer. Men jeg vil så være om det her nere. Jeg får nok finne husen til Karius. Minst til at åk være helt nok for inne og ta der hus i ødlån tannen og ødlån veien. Ta for jeg sitter som en konger i huset min og lytte ut i ødlån bojen. Og som til drømmer bakt oss bror, det er ikke sikkert at det går være så nok for inne. Det er velst om å få nok av et noen gulv. Ja, men åker etter karameller og droppsukker og skrødna. Ja, men så ser det ikke alltid vær her inne. Minst bare litt av tøyene, da jeg må ikke åte en golere og robre. Jeg døyer, hungre. Alltid skal du ta som akkur sirkulott. Alltid skal du ta som golere og robre. Men hygg nu, Karius. Nu sitter han nå. Du får grakkors skatt. Det må sig bara folkarsprickan hjärtla. Nej, det är fransbröd.
oi, vi må gline oppi, ja. Oi. Nom, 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 nom. Oi. Hurra, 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 hei. Her røntgen suger nei. Karameller og bonbon. Brenndeg for ein tom, tom, tom. Og vi høgga det og natt. Og som huset verur flott. Ett til moin og ett til tøyn. Tralalalalalalalai. Deiligt. Och ja, det är så deiligt. Ja, det är så fint hus. Nej. Hallå, Karius! Är du här nere? Høyre du kjent i arbeid? Vad är du? Jeg tror en tunnel ur Møynartom og lykker i Tunnatom. Nå. Vad är du? Nei, Du ska inte röra mina ton. nei, ok. Du, det är lovar 20 i dessa tunnelen. Nei. Men du, hvordan ganker der oppe? Och mer gångsväl. Nej, nu sitter jag inte mer om. Bara kvite fjallatoppar. Så långt som öga ser. Oi. Men bror, hva det eta som grenja så? Ja, du går lusta. Jag vet inte om det någon. Det är bara Janno som grämmer sig. Har du hva säga? Han säger, jag hade så ilsk i tannen. Ja, det är Janno så jag var gråta så. Johan, nu ska vi örka med sin törp. Nu ska vi ha högt om sig som ge mig damlig. Ja. Första du. Ja. Au. Hörde du Nacka? Han säger, au, au, Jag vill inte om det någon. Jag måste tänja på skolan. Hva var dette? Hatta var mamma Janno sär. Hva sier hun? Hon säger, Tema på saten Janno, gå med. Oi, Baktos! Hoksa du man kommer med sin tannpose! Ja! Hva skulle du gjøre? Jag vet. Vad ska jag göra? Jag vet. Ja. Ja. Och locka Janus till inte bostad hem. Hörst du? Jo, Ja. jeg gjør det. Lokk og kram. Ja. Sia. Ikke må gjøre som mamma sa, sier. Nej. Men og råpa bare sier. Ja. Ok. Eit. Vei. Stroi. Gjør ikke som mamma, du sier Janus. Gjør ikke som mamma, du sier
krem. Nu helst från en chopat. Altså, det vemmer nå. Karius, altså, du kan få helt ut nå. Altså, nu gott ett ord. Ja. Det var lekkert. Som nu ser ut. Vad är det? Allt är borstor. Nej. Jo. Nej. Allt är borstor. Det är inte en bit efter. Är det inte en bit efter? Det är inte en mäta hugga Allt det som är sött och gott. Allt är borstor, störst och smått. Allt är posta, borstor vi. Posten är tragelosen. Nu är inte ett år här. För en bite tidjoner. Inte sokor. Inte brej. Hetta värran värre mig. Alltså, vad är det så ytterligare, kära bror? Jag är så svankor. Ja, men hellre du kör skottman för att komma, kött. Nej, det tycker vi inte på. Och kom det ganska protosa med Janus. Tåsa! Han lustar inte efter och gå långt. Ja, men kvart nu, hvis du grabbar båger sen och grabbar ordentligt hårt, så är han där kanske. Ja, men kvar skulle kanske ropa. Ropa och säga att jag var fransvej. Ring och Geline och Björn. Jo, det gör du. Okej. Och jag var fransvej. Och jag var fransvej. Ring och Geline och Björn. Ja. Hörde du Märka? Jag tar vara med som säger okkurst. Vad säger han? Han säger gubbo. Gepa. Det var mest då. Ja. Kanske var det bäkaren som säger gabba. Kanske jag du gröt det. Oj, nu läser jag munnen upp till våglagerskap. Hej, är bara några linar på jag. Alltså, konsulanter 20 bojar när jag kommer. Oj, som är plejast. Det är som solen skiner. Alltså, kan man måste vara? Inte vet jag. Men jag ska leta på inte det, så ska jag lura på. Ja. Okej. Hörs du Märka? Ja, alltså, det är en sån öjelig lappa. Och hon är touch för så stor som solen. Oj, ser du Majra? Jag är så där man är kvitt om fracka. Nej, så det tandlagt någon. Är det tandlagt när åren är?
Han vaknar, jätar jorden, tar bråtar huset och så tätnar hålen i jorden. Åh, Gaius är så banjon! Aktos, vad är det som hörra så? Alltså, det är så ett ögon och så blakt som hörrar och melar. Maja, så den borrar. Han kommer närre. Och närre. Här ska vi göra. Kom jag bort. Ja. Kom Aktos, jag tror mina tag. Ja. Hikarius, nu bara att hålla tjogon. Ger så ytlar, ger så spännande ytlar. Ska vi glömma på och byta imorgon? Nej, den nyttar han inte så herror. Ja, och kunna jag byta tallakna fingron. Nej, det ger så mån. Men så och jag live på någon så tallakna och duka tända tjogon. Nej, Baktus, som möter bäst mot tallakna någon. Att det bara inte tallakna med tillverande. Hikarius, nu skola att hålla tjogon. Det är att man haltar kivera. Hick, nu bara han håller sig med. Nu färdig och ge byte igen. Nej. Tänk Baktus, han spollar det bara ut. Baktus, han spollar det bara ut. Släpp mig. Första så efter mig. Släpp. Baktus. Hick! Nu bara nästa håller sig till. Allt och Petriasson säger jag. Han hörde det inte. Han vill säga. Nej. Och nu för sent. Nu är livor. Och fin husmunne. Vi utsen i ötlån. Nu är han inte husmejs. Och här var den stora hålan som mer. Eisen hån är väck. Det är inte så frätt som att helt alla de hålet. Nej, här är inte. Nej. Ringa tøyer Baktus. Ja, kære bror. Ringa tøyer. Ikke godt og angastens av byggva. Ikke godt og angastens av byggva. Banditter! Karius. Kanskje også prøve å sove i crouchen om natt. Jeg så svanker, jeg får ikke sove. Nei. Men hikk nu, kære bror. Nu leser han munnen opp, og hest for mat av akkur skalt. Nei, det tykker vi ikke på. Litt opp hånd meg, så skal vi få opp alle jorda. Ja, okej. Wow! Sers du mekka? Åh, som du vemmer låt! Hva er det du ser? Posta! Åh, nei. Tannposta! Åh, Det er nu! Åh, nei. Det er nu!
Attreda vemmeliga tandkrämer. Jeg forstår ikke mer. Åh, mamma, Det er så vemmelott. Karius, nå da vet vi går tekner av tannbussen. Ja, ta vet du. Kanske det bara bäst att släppa kom veckor fra ut. Ja. Det er sikkert best. Ja. Au! Au! Karius? Ha? Karius, jeg hadde ikke tanna på henne. Ha? Ja. Kom sutja? Åh. Ja, men det är just ni allar bräntar. Ja. Det är allt att åsen och gravete. Ja. Au! Au. Jeg skal få det til nå. Ja, jag visste inte tanna på henne. Nei, la meg sutja. Ja, men tøynar er i eisne allar brentar. Vet du vad? Låt dem släppa utifrån som skjutas. Ja. Jag vet. Kanske ska du åka sig väl tandlaknan. Nei. Ja, men det är alltid hur ser jag gärna se. Jo, det gjør det da. Ja, det tror jag. Jo, det gjør det. Ja. Åker fra til tannlakten. Ja. Og så? Ja. Så finner grønkran annan munn at bygva ui.